Först så skulle jag bara fråga, vad är det som känns obehagligt? Känns det obehagligt? Är du rädd? Vad tror du det är som ska gå fel? Och försöka liksom för sig själv veta, vad är det egentligen som jag är rädd för? Vad är det bara något diffust moln som jag inte riktigt, ja, jag vet inte, sjukhushjälp? Eller är det någon specifik grej? Och den där infarten, tänk om den gör ont? Och så skulle jag försöka, om det var till exempel infarten, så skulle jag försöka förklara att ja, jag vet, det, jag tycker också det verkar lite obehagligt, men när man vet mer om det så blir det inte lika läskigt. Som idag så lärde vi oss med infarten att det är inte en nål som sitter i armen. Det är bara ett litet plaströr. Och det skulle jag försöka förklara för henne och säga att det är ingenting att oroa sig för egentligen. Men sen så måste man också kunna få vara lite rädd och fundersam. Men att man pratar om det, att man försöker ta reda på information om det som man tycker är obehagligt. För när man väl är där så är det nog inte lika obehagligt, tror jag. Ja, men jag skulle helt enkelt säga till henne att försök att förbereda dig. Försök att läsa på och så. För när man förbereder sig och vet mer så blir det mycket mindre läskigt. Och det kan man ju fråga sig, men gud, vad ska jag läsa på då? Och då är det så att inne på narkoswebben så finns det jättebra samlat information. Och där kan man få svar på många av de frågorna som undrar. Kanske alla till och med.